Hej! Om du evangeliserar om Herren Jesus så kommer du bli hatad av många. Jesus säger det att liksom, om världen hatar er, kom ihåg att den hatade mig först. Och vi ska följa hans fotspår och vi kommer lida precis som Herren satte ett exempel åt oss för att vi ska följa det och lida för honom. Och det innebär det att man måste sätta honom först och prioritera honom. Plocka upp sitt kors dagligen. Och det är tungt. Liksom att din moster och så vidare, bla bla, släkten, liksom familj kommer gå emot dig om du följer mig, säger Jesus. Han kom liksom inte för att göra fred här på jorden, utan han kom med ett svärd för att sätta familj och så emot den. Om de då inte följer Jesus själv givetvis, så kommer de, om du följer Jesus på rätt sätt, så kommer det förmodligen vara så att de inte gillar att du predikar till folk om Herren och så vidare. De kommer ogilla det. Och när du är ute ännu värre, så kommer det vara så att om du inte sprider ett nervattnat evangelium som kliar i folks öron, som folk vill höra, med att Gud är bara kärlek, han har inget vrede, du kan leva som djävulen själv, gör vad du vill och ändå komma till himlen bara du tror. Liksom, det givetvis kan det vara en här och där som blir sur på det också, självklart, men majoriteten blir inte det. Däremot om du pekar ut folks synder och predikar om helvetet och Guds vrede, då kommer det vara folk som attackerar dig på olika sätt. Verbalt, men det kan ske fysiskt också. Paulus i Bibeln hade ju märken på hela kroppen efter att han hade levt för Jesus. Så du får vara beredd och bli hatad och så vidare, för annars gör du någonting fel. Så enkelt är det. Det är tungt att följa Jesus, men du kan göra allt med hans kraft som stärker dig. Filipperbrevet 4:13. Ha det bra. Gud välsigne dig. Hej.